är vi på Anderssons museet i Mora. Du tyckte ju Kalle Moraeus här, inte det roligt, han är ju en son. Och Mora, mamma, temat alltid. Då tänkte vi, vilken röten idé. Men vi kan gratis gå in på museet om vi tycker att den är bra. Så därför är vi här. Häng på mig nu, ska vi ta en liten snabbis. Är det hans morsa? Nej, det är inte mamma här. Anders lille, har du målat något på sista tiden? Nu var ju inte Anders mamma från Småland, men hon pratar de här uppe. Ja, har du målat något på sista tiden, Anders? Jag har målat den här bilden. Och innan det så låg jag med henne 4-5 gånger och finna målet. Det är ju inte den man visar. Det är ju fru Petrell. Här är det som vi kallar. Man har röva fram. Man står och hänger med höfterna så. Man har röva fram. Då har ju den lilla tofsen, den lilla röda tofsen som man var så intresserad av. Den böjningen. Och så är det här. Den här området är väl jätteglad i. Det var ju inte mamma, det är hans fru. Det kan ju inte vara roligt att vara Anderssons fru. Fan. Det som är det jobbiga med Andersson är ju att i källaren på hans hus fanns det en jävla massa diabilder. Så frågan är, hade han projicerat och målat? Det spelar ju ingen roll så. Vill man att det kommer ut? Jag kan säga att risken eller chansen finns att han projicerade och målade av. Det är lite lättare, men inte mycket lättare. Åke, för fan, kom igen! Åke, kolla! Projicerat! Inte projicerat. Nu hittar inte vi mamma-skulpturen, eller bysten. Men nu har vi fått hjälp att hitta den. Det är det mamman. Ja, man kan ju fatta att han kanske... Ja, han var inte mer än man. Och fan, han håller på. Kom. Här. Jävligt fin målning. Men då ser man så här, här är det bara lite så där, han har dratt några penseldrag. Tror inte, det är inte så det är. För man lägger dem på slutet här för att det ska se ut som man har gjort den i all hast. Det är bara ett trick. Så hon var jävligt bra på sådana trick. Ska ni stjäla en och ge mig när jag fyller 50? Då kan det vara den. Han målade så, man skulle nästan tro att det var så naturtråkigt måleri. Titta på den näckaren, man kan nästan tro att det är riktigt. Jävligt fint, varenda hårstrå han har gjort. Jag tror fan jag har fått en fästing på benet, heter det. Helvete vad mjäll du har, Agneta. Jag visar inget, men det kliar så in i helvete. Och så, vad ska jag sätter så någonstans? Jag sätter det här nere, jag sätter det mitt på här nästan. Jag sätter över ansiktet på henne. Så kan han vara. Här är han då, va? Men så där ville han. Men så målar han ändå nakna tjejer. Men så framställer han sig själv. Det är jävla märkligt.